första insats för kvällen. Så det här är killar som ni ser är i skriande behovet av poäng. Chris Harris, trean senast. Hit nummer 8. Janne Pedersen och sen är det Sagar. Gul hjälm som jobbar sig utåt i banan. Väldigt långt ut. Bjarne åkte om Sagar där så... Ja, ja då tar Sagar igen. Sagar provar på innen och det lyckas han med. Det är ett väldigt jämnt hit det här. Alla är med i det. Oj. Golov ger sig in i det hela och kan nu tvåa. Ja, de är ju nästan 4 i bredd här och det är ett fantastiskt hit. Så här tajt har jag inte sett det på länge. Trodde på ett öppet hit, men det här är ju fullständigt fantastiskt jämnt. Men det ser ut som att det är slovenen Matej Sagar som kommer att ta hem det här. Ja då. Vilket hit. Ja, Harris knep nog andra platsen också. Ja. Men det var ingen snack om vem som vann till slut. Matej Sagar som var den som provade mest under heatet.